Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Idag är jag lite småtråkigt och det är lite småstökigt hemma. Så jag tänkte att... Plus att jag ska erkänna att jag har liksom sjukt upp två grejer. Jag ska visa vad. Måste vi först dra upp. Varför är det så mörkt här inne? Frågar du? Ja, det är jag inte behåll. Hur blev det rätt? Jo, nummer ett. Det här är liksom en del av det. Man går hemma och har ganska mycket tid. Man inte riktigt tar hand om. Och om du undrar vad det här är så är det liksom en hemmagjord persien. För att persienen gått sönder och jag försöker få tag på firman som hjälpte oss i somras med de andra persienerna. De svarar inte. Så jag kanske måste försöka få tag på någon annan. Men det här stöket. Alltså just nu lat. Jag bara lägger allting där och sen så tänker jag så här. Jag kan göra det vilken dag som helst. Mm. Men den där dagen som är vilken dag som helst, den kommer ju inte. Och så är det lite små grejer, men det går ganska fort. Och vi har städning snart, så jag behöver liksom inte typ städa hur mycket som helst. Men en annan grej som jag behöver ta hand om är berget av återvinning. Och barnens rum. Alltså seriöst. Titta här nu vad fint jag har gjort. Så här har jag sagt till barnen. Varje morgon när ni går hemifrån. Ni äter frukost, plocka undan disk, klä på er, bädda sängen och borsta tänderna. Tror att de bäddar sängen? Nej, aldrig. Så det ska jag göra också för att det bestämmer mig på att jag ligger stökigt. Men jag tänker ställa klockan på en timme, för mer än en timme tänker jag faktiskt inställa. Och sen så tänker jag att det blir fint och sen kan jag koppla av resten av dagen. Så nu sätter vi igång. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Is bright.
looking quite beige. Got me deep in the haze. There's no more compassion, no. Raise me. I need something fast. I need something to last and give satisfaction. Med 13 minuter till godo så är jag faktiskt klar. Och det ger mig gott om tid för att gå ner till toppstationen och fixa i ordning det. För det har jag inte gjort än. Jag har alltid där vid i hallen. Men den ska jag göra efter att jag har sagt hej då till er. Men nu är lägenheten i alla fall lite mer undanplockad. Och som sagt, vi har städningsstart så jag har inte liksom dammsugit så. Men nu hänger alla kläder där de ska. Och sen så började jag faktiskt. Eller här i vardagsrummet i alla fall. Mycket mysigt att sitta. På köket. Så sopade jag och plockade undan. Mycket trevligt. Och i barnens rum så bäddade sängen. Men sen kom jag på att de faktiskt lär sig själva på kunden. Här kan inte jag gå och hunsa dem. Så de ska få ta hand om vars skrivbord. Ikväll när de, eller eftermiddag när de kommer hem från skolan. Så att det är rent och fint när städerskan kommer imorgon. Och hallen. Mycket bättre. Men det var allt jag hade bjudit på den här videon. Jag hoppas verkligen att du gillar den. Och att du känner att du blir lite inspirerad. Att liksom typ tackla i alla fall. Det värsta i ditt hem. Om du känner att det är stökigt. Man behöver inte storstäda varje gång. Det räcker med att liksom bara ta en 40 minuter och bara röja på. Och bli lite svettig på kuppen. Men tack så jättemycket för att du tittade. Och jag hoppas verkligen att du gillar den här videon. Och gör det så får jag trycka tummen upp. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hejdå.